Hade, nu är jag här på, jag tror det heter Hangövägen. Alltså, jag kommer inte ihåg. Det här är moderniserat. Den gamla DV-hissen. Vi ska vara kristna med en galaxy. Den åkte ju till. Den går som liten biten här. De andra DV-hissarna är inte moderniserade, så jag ska ta en tur i den nu. I dem menar jag, så att vi har... För de kommer nog också, de används nog mer än vad den här gör. Andra gången. Second. Hangövägen, jag heter det. Minns jag rätt. That's it.